Har det gått bra tycker ni? Ja, jättebra. Ja, i början gick det åt helvete, men på slutet går det bättre. Ja. När ni börjar jobba liksom lite mer på egen hand, eller hur? Ja. Det är ju så att Kalle, han hittar anledningar till att inte göra istället för att göra. Men då blir det aldrig av. Och så står det förfaller ännu mer. Här är ditt fantastiska kök. Ja. Det här har du byggt. Hur byggde du det här? 3 år sedan. Och efter du har byggt i ordning köket. Ja. Vad gjorde du? Vad hoppade du på sen? Nej, jag har inte gjort någonting efter det. Nej. Och det här? Varför målar du inte bara på det här? Ja. Hur kommer det sig att du inte sätter upp den där biten? Jag vet inte. Hur länge har du vetat om det här? Ja, det är ett tag. Det är inte så bra. Nej, det är åt helvete faktiskt. Ja, det är bara skit. När man har konstaterat att det här måste göras, vad gör Kalle då? Ja, men då får man väl sätta igång. Beställa hit folk och köra. Ja, men det händer ju inte. Nej, men man måste ta saker när man har tid och råd. Och jag kan inte själv. Jo. Och det kan du stå här och skälla ut mig hur fan många jävla dagar du vill. Jag tycker inte jag ska börja sätta igång och kröka rör och koppla upp en imme på avloppet. För jag kan inte. Men det är inte det jag begär. Jag begär att du kanske spikar dit ett foder. Jag frågar varför du inte målar med en våtrumsfärg i duschen för att det ska bli trevligare. Jag undrar varför du inte putsar igen det här. Anders har sina idéer om hur jag fungerar, men han har inte riktigt rätt. Du har inte tummen mitt i hand. Nej, fan. Det har du inte. Man kan ha perioder i livet då en trasig bräda inte är prioritet. Därför att man har saker och ting som man måste prioritera för. Alltså livet kom lite grann av så här nu för ett tag sedan när jag genomgick en skilsmässa. Det är ju ingen hemlighet att jag har gjort. Men alltså det kom ju av sig, det blir lite konstigt och man får lite sorg och man måste sätta väldigt mycket annat åt sidan. Ja, men, och det är jobbigt, självklart. Det är en komplicerad sak att skilja sig. Det är bara ett år som man kom av sig. Liksom. Ja, men jag försöker inte gå ut och göra någon mission från Anders Övergård att alla ska komma över det här. Men det intressanta är att jag vet att de jag har hjälpt innan, de mår oerhört mycket bättre när man tar tag i de här små sakerna. Ja. Och så är det enklare i livet. Ja. Alltså Kalle känner sig anklagad. Det kan jag förstå till viss gräns. Men det här är ju också på grund av att jag trycker på en annan punkt. Kalle måste börja ta tag i de små sakerna. Det är där han måste börja. Hörru, vi går vidare och jobbar.